Sharpeway är ju mest kända för sina hagelvapen och dubbelstudsare, det vill säga brytvapen. För en tid sedan så valde man att man ska göra en repeterstudsare och då gör man det med fransk touch. Det här är Sharpeway Rolls och Rolls är en förkortning som står för Rifle Opening Locking Straight. Det vill säga det är en rak repeter och den har spänt tangent, den har ett löstagbart rullmagasin och det är en pipbytarmodell dessutom. Så att allt man kan önska av en modern repeterstudsare. Rakrepeterlösningen då, det är ju en klassisk rakrepeter så slutstycket löper på skenor. Späntangenten är väldigt lättarbetad, sitter trevligt till, enkelt och lätt att jobba med. Trycker den bara rakt upp så är bössan uppspänd. Sen när man då vill spänna av den så trycker man in den lilla guldfärgade knappen och släpper ner späntangenten igen och då är bössan säker. Späntangenten använder man också då när man vill plundra vapnet. Då trycker man upp den en liten bit, tar slutstycksantaget och sen så öppnar man och då får man ut den patron man har i loppet. När man ska ta loss slutstycket då, när man ska frakta sitt vapen, så öppnar man. Man trycker ner magasinet lite grann, släpper ut slutstycket den sista biten. Sen finns det en knapp här nere under vänster skena som man trycker ner. Och så kommer slutstycket ut. När man byter slutstyckshuvud så finns det en spårskruv här som man vrider och sen tar man loss slutstyckshuvudet. Sätter dit om man nu behöver byta, om man går upp till en magnumpatron med större hyllspotten. Magasinet det är ett egenutvecklat rullmagasin som tar 3 eller 4 patroner beroende på kaliber. Så när man tar ut det då kommer den här lilla franska touchen in. Vi har en knapp under här. Trycker man in den, släpper man ner underbeslaget så kommer magasinet ut. Och sen när man ska sätta i magasinet då får man tänka på att man ska trycka in den här knappen för att magasinet ska kunna komma på plats. Pipbytesystemet på Rollsen är väldigt enkelt. Det sitter med en skruv som sitter här framför underbeslaget. Antingen är skruven synlig som i det här fallet och så finns det varianter där pipskruven då är försänkt. Låsskruven fäster rätt in i rekylklacken och det här är minutiöst bearbetat så att man har ingen som helst träffbildsförändring när man byter pipa. Det här är då en riktig pipbytare kan man säga för optiken sitter fast på pipan. Så när man byter pipa och låter kikarsiktet sitta kvar så kräver du alltså ingen inskjutning när man byter tillbaka till den pipan igen. Har man då ett kikarsikte som man är nöjd med och alltid har på sin bössa så finns det varumärkesspecifika fasta montage också. Och här känner man sätter fast pipan, man behöver inte överdra eller tokdra utan dra så att man känner att det sitter och då är det bra. Rollsen finns i ett antal olika utföranden. Rent mekaniskt, tekniskt så är det precis samma vapen. Syntetutförande finns det 2 stycken. Det finns dels den vanliga som heter Soft Touch och en som heter Performance om man vill ha en tumhålsvariant. De här ligger på ungefär 41 000 över disk. Träkolvar då, där finns det fler varianter än vad det finns på syntetutförandena. Grundutförandet heter Classic. Det är ju Sharpeway, så Classic är standarden. Där finns det 2 varianter. Det är antingen den här som har bronsfärgad låda eller så finns det den som har svart också. De här ligger på ungefär 51 000. Vill man gå upp sen, då finns det de som har mer metallfärgade lådor och lite olika sorters gravyr. Där finns det en som heter Deluxe och sen så vill man gå all in så är det Artisan som vanligt. Där är det då handgraverad, där man kan välja gravyr extremt, det är grade 5 kolvar och så vidare. Så att det finns verkligen riktigt, riktigt snygga varianter av Rollsen. Vill man slippa den här metalldelen emellan, ja, man vill ha en hel träkolv istället, då tar vi varianten som heter Elegance och den här ligger på ungefär 58 000 kronor. Rollsen finns i ett antal olika kalibrar och som sagt i ett antal olika utföranden. Oavsett modell så är stockningen fantastiskt bra gjord så att även 300 Winmaggen är jätteskön att skjuta med. Ett riktigt bra alternativ för den som söker en spännande rakrepeter.